Lyssna inte på den här inspelningen när du kör bil eller hanterar andra tunga maskiner. Börja med att sätta dig eller lägga dig ner bekvämt. Se till att ingenting kommer att störa dig. Se till att du är i ett rum där ljuset är lite dämpat och inte i dina ögon. Börja med att hitta en punkt i taket eller på väggen eller vad det nu än är du ser framför dig. En punkt som är ungefär lika stor som en 5-krona. Någonting som du kan komma tillbaka till om du skulle tappa den. Så bara titta på den här punkten. Och skulle du komma av det och titta på någonting annat så gör det ingenting. Utan bara för tillbaka blicken till den här punkten. Håll fast blicken vid den här punkten och bara fortsätt att lyssna på min röst. Om en liten stund så ska jag be att du börjar räkna baklänges ifrån 100. Och medan du gör det så kommer jag att säga lite olika saker. Du kanske kommer höra olika ljud och sådär. Men bara fortsätt att räkna neråt från 100. Du behöver inte fokusera på vad jag säger för dina öron hör min röst. Vilket innebär att ditt undermedvetna sinne också hör min röst. Så nu medan du håller kvar blicken vid den här punkten så bara räknar du tyst i dina tankar baklänges ifrån 100. Och du kan börja nu. Känn det här. Bra, precis så. Bara fortsätt att räkna. Och det spelar ingen roll om ditt medvetna sinne kanske inte förstår vad det är vi gör här. Men ditt omedvetna sinne vet att du bara slappnar av mer och mer. Tillåter dig själv att gå mer och mer bakåt och inåt. Bakåt och inåt. Det spelar ingen roll vad du än tänker eller gör. Om du behöver klia dig eller harkla dig eller hosta till. Så är det omöjligt för dig att minska effekten på hypnosen. Eller förstöra för dig själv på något sätt. Så nu kan du bara sluta räkna. Sluta ögonen och bara titta på baksidan av dina ögonlock. Bara lägg märke till hur det ser ut på baksidan av ögonlocken. Bli medveten om din andning. Känn andningen i magen, bröstet, halsen, näsan, munnen. Du kan känna kroppen mot underlaget. Du kan höra ord som jag säger. Du tänker tankar. Du hör ljud ifrån rummet. Du låter dina axlar slappna av i dina armar och dina tår. Och nu så slappnar du av ännu mer. Och du hör takten som jag pratar i. Du hör bakgrundsmusiken. Du kan känna hur du har i dina händer. Och du kan känna att för varje andetag så går du bara mer och mer bakåt och inåt. Omgivningen blir mer och mer ointressant för dig på ett behagligt sätt. Kroppen blir mer och mer ointressant för dig på ett behagligt sätt. Ungefär som när man lägger ifrån sig någonting i en hylla. Det finns kvar till sen. Du kan känna dina tår. Och om du känner efter ordentligt så kan du känna dina egna hjärtslag. Din egen puls. Och när du gör det så kan du bara gå djupare och djupare neråt, bakåt, inåt, tyngre, skönare, mer och mer avslappnad.
och bara rikta uppmärksamheten mot dina fötter. Du kan känna hur en skillnad mellan fötterna börjar uppenbara sig och bli tydligare. Och jag vet inte riktigt vad det är som är skillnaden. Det kan vara värme, kyla, det kan pirra, det kan helt enkelt bara kännas annorlunda. Men allt, ju mer du bara tänker på det här, så blir det bara tydligare och tydligare för dig, den här skillnaden mellan dina fötter. Och för varje ord som jag säger, så blir det bara mer och mer skillnad. Du blir bara mer och mer medveten. Samma sak händer i dina händer. Händerna känns annorlunda, känns olika från varann. Du lägger märke till den här skillnaden. Och du kan bara slappna av. Mer och mer. Och samla ihop dig igen bakom dina ögonlock. Och bara låt kroppen sköta sig själv. Om en liten stund så kommer jag räkna från 10 hela vägen ner till 0. För varje siffra, för varje andetag, för varje sekund, så bara går du dubbelt så djupt bakåt och inåt. Det spelar ingen roll vad du tänker eller vad du gör. Så bara tillåter du kroppen att slappna av ännu mer. Kroppen, sinnet, nervsystemen, molekylerna, atomerna saktar in. Och ju mer din kropp slappnar av, desto mer slappnar ditt sinne av. Och ju mer ditt sinne slappnar av, desto mer slappnar kroppen av. Så bara lyssna på min röst när jag räknar från 10 hela vägen ner till 0. 10. Djupare, dubbelt så djup. 9. 8. Låt kroppen somna, domna. 7. 6. Kroppen sköter sig alldeles utmärkt av sig själv. 5. 4. 3. Alla livsviktiga kroppsfunktioner sköter sig själv. 2. 1. Och 0. Bra jobbat. Och bara fortsätt att slappna av. Jag vill att du föreställer dig att du är på en väldigt speciell plats. Och det här är en plats som är totalt och perfekt säker för dig. Och det spelar ingen roll om du kan se det här i inre bilder, om du kan känna det, ana det, eller bara tänker att du är där, eller helt enkelt bara tar mig på orden. Du är där. En vacker plats som är fylld med alla dina favoritbekvämligheter. En plats börjar komma till dig nu. Och bara välkomna fullt och totalt den här platsen. Och om du vill så kan du bara fortsätta att bygga upp den här platsen i ditt sinne. För ditt inre öga, för din inre känsel, för din inre aning. Eller bara fantasin, det spelar ingen roll. Lägg till dina egna favoritdetaljer och dimensioner. Det här får dig att slappna av mer och mer. Gör dig lugn, behaglig, varm, skön. Och allt eftersom du börjar att sväva och röra dig igenom den här vackra platsen. Den här vackra platsen av skydd och säkerhet. Så bara tillåter du dig själv att bara absorbera, suga upp alla de här
avslappnade vibrationerna. Alla de här avslappnade sensationerna. Och du absorberar, suger upp de här djupt. De här sköna, avslappnande sakerna. De här sköna, avslappnande ljuden. De här sköna, avslappnande känslorna. Och du vet att det här är ett skönt ställe av säkerhet och bekvämlighet, och att det är där bara för dig. Och att du är den som är i total kontroll över din fristad här. Över din plats. Eftersom att du är helt fri och bara sväva och drömma och välja och gå vart du vill. Och hela den här tiden så gör ditt inre det möjligt för dig att forma och förändra och skapa de här sköna, avslappnande omgivningarna. Precis som du väljer. Och allting som du är medveten om på den här platsen, allting som du kan se eller föreställa dig, gör det bara mer och mer avslappnad. Och bara mer och mer bortom den här nollan i nedräkningen som vi gjorde nyss. Bara mer och mer bakåt och inåt. Och du glider mer och mer in i en skön trans. Och till slut, allt eftersom du fortsätter att röra dig och utforska det här otroligt avslappnande stället, så hittar du en speciell plats eller ett speciellt rum i den här platsen. Och det här rummet eller den här platsen bara visar sig helt och hållet för dig. Och du kan se massor av vackra, skinande stjärnor i himlen ovanför. Och här så upptäcker du en väldigt speciell typ av säng som väntar på dig. En avslappnande säng. Som ser så inbjudande och varm ut. Du ser att den ser så bekväm ut. Med alla täcken och kuddar och lakan. Och här kan du välja att lägga dig i den här sängen. Bädda ner dig själv i den här speciella sängen. Den här månsängen under de här vackra stjärnorna. Och bara tillåt dig själv att bäras utav den här vackra månsängen. Och du känner att du sjunker mjukt ner in i en välkomnande avslappning. Allt eftersom den här sängen bär och välkomnar dig, avslappnar dig ännu mer. Och nu kan du börja känna en annan behaglig känsla i kroppen. En känsla av lätthet, tyngdlöshet. Ungefär som att du vore en heliumballong. Bara låter du händerna och fötterna börja flyta iväg, sväva iväg på ditt eget speciella sätt. Ungefär som om små ballonger, små heliumballonger hade blivit fastknutna över hela kroppen. Och du känner så många olika
delar av dig som börjar att lyftas, flyta, sväva upp in mot de här stjärnorna ovanför. Du stiger och driver högre och högre. Och det är ungefär som att dina kroppsdelar har spontant bara släppt all spänning. Släppt all gravitation. Och bara mer och mer flyter, driver uppåt mot de här vackra stjärnorna och fluffiga, ulliga moln. Du stiger högre och högre upp genom luften, upp och genom den här vackra atmosfären, och hela kroppen är nu bara förlikad med att röra sig och flyta, driva, sväva högre och högre i den här svävande drömmen. Allt eftersom du känner en sån stor avslappning, en sån stor lättnad. Du känner dig glad inombords. Och du inser att du svävar genom tid och rum. Driver omkring, flyter omkring här. Eftersom att du är befriad ifrån alla jordiska tyngder. Ungefär som om du skulle vara som en sån där varmluftsballong som har tömt alla de här sandpåsarna vid sidan av korgen. Och bara flyger högre, svävar högre, flyter, driver genom luften och genom tid och rum. Och allt eftersom du flyter, svävar, driver, flyger, så börjar du lägga märke till och känner och kanske också ser dig själv släppa taget om, släppa allting som du inte längre behöver. Precis som att kasta iväg eller tömma de här sandpåsarna i sidan av korgen på din varmluftsballong. Och tömmer ut alla oönskade tankar, alla oönskade stressmoment, alla oönskade orosfaktorer. Var du än väljer så kan du nu bara tömma ut det över kanten på den här varmluftsballongen. Och du gör en film i din fantasi och ser dig själv göra det här, här och nu. Du känner hur du börjar få ett nöjt leende på läpparna. Eftersom att du äntligen släpper och permanent gör dig av med alla de här sakerna som brukade tynga ner dig. Så kan du med glädje bara sväva högre och högre för varje sak som du släpper taget om och häller över kanten på sidan av den här varmluftsballongen. Så kan du se dig själv transformeras och förnyas inifrån. Återvänder till ditt bästa och naturliga avslappnade jag. Du njuter utav det här tillståndet. Och din energi formas till en boll av rent ljus. Du känner din inre ande äntligen fri och sväva ut och upp bortom hela universum.
allt eftersom ditt omedvetna sinne sträcker sig ut för att färdas, röra sig och sträcka ut dig på så många nya sätt. Nya sätt att nå längre och längre in i den renaste visdom och den mest kärleksfulla omfamning du har känt på mycket länge. Och djup inom dig så känner du nu hur hela din själ, din ande, ditt sinne läker så djup inifrån, från insidan, eftersom att ditt sinne och din ande förenas för att gå mot den renaste hälsan och den högsta visdomen. Och hela tiden så upplever du den mest fantastiska och djupaste avslappning som du någonsin drömt om att uppleva. Och du vet djupt inne allt eftersom du rör dig mer och mer in i bekvämligheten av din perfekta, riktiga sömn. Och du kommer ta med dig den här känslan av total läkning, total avslappning. Du tar med dig det här in i alla stunder. I alla stunder imorgon. Och dagarna efter det. Så bär du med dig den här känslan av avslappning och förening med läkning i alla dina dagar och alla nätter från den här stunden och framåt. Eftersom att du kan somna så lätt nu och du är fri att röra dig in i de mest positiva, återhämtande, avslappnande drömmarna. Allt eftersom du känner all glädje från det här vackra, oändliga universum som kommer till dig nu. Du svävar, flyter, driver och drömmer dig iväg in i den här upplevelsen. Och snart, mycket snart, så sover du djupare. Och djupare. Och djupare. Du bara fortsätter att andas. Och med varenda andetag så går du bara djupare. Och djupare. Och imorgon, när helst som du vaknar, så kommer du bara känna dig så otroligt bra. En så otroligt skön känsla. Så förfriskad. Så revitaliserad. Uppladdad. Från den här perfekta sömnen. Så sov nu. Sov. Och sov. Och sov. Djupt. God natt.